Hörövning Framtiden kurs B Lyssna på Ahmed och Lena som pratar. Ahmed, vad vill du göra i framtiden? Åh, oh, jag vet inte. Men jag vill nog flytta till Norge. Jaså? Yes. Vad ska du göra där? Jag är ju klar med min utbildning och nu jobbar jag som sjuksköterska men jag hörde att sjuksköterskor får mycket bättre betalt i Norge. Jaha, då förstår jag att du vill flytta. Vad vill du göra i framtiden, Lena? Nu jobbar jag ju som kock men jag vill göra något nytt. Jag vill gärna plugga språk. Då kan du följa med mig till Norge och lära dig norska. Haha, nej, jag vill lära mig ett helt nytt språk. Norska och svenska är ju nästan samma språk. Okej. Okay. Vilket språk vill du lära dig? Swahili, kanske? Okej. Okay. Lycka till! 1. Vad vill Ahmed göra? Utbilda sig, flytta till Norge, jobba som kock. 2. Vad är bättre i Norge? säger Ahmed. Naturen, Lönen Skolorna 3. Vad jobbar Lena som? Lärare Kock Sjuksköterska 4. Vad vill Lena göra? Flytta Jobba Studera Vilket språk vill Lena lära sig? Norska, danska, swahili?